Look at Heston and Heston man, han är död. Han är ju redan död. Hur kan Heston störa mot mig? Du spelar. Jag spelar jag. Ja, ja, okej. Det är så här, jag kommer ihåg någon gång. Ja, har du gjort det? Har du gjort bort den andra? Då är det inte sjukt att få bara helg. Det är nöjd. Vet att du är avundsjuk? Nej, för att jag går i skolan. Jag tar det du tycker. Jag måste ta tillbaka ett. Du måste trycka på den av dem. Det är ju bättre med det gällande kraft. Jag får fortfarande leva. What? Hallå? Jag har inte en jävla fri. Det är värsta också. We are losing a bit. Hold on, we got a tank. Come, come, come. Ah, do that tank. Yeah. Oh, we can't stop it. Han skulle dö av det. Jag kastar ju dynamit på han. Jag ska springa fram utan att... Jag springer ju. Ah, you're too slow. Nu ska jag springa fort. Ah, men du har så jävla fort.
Ja, vi lader træne, eller? We have lost objective. Jo, Jonas er død, og vi kan... ...bage hjem til Tyrkis. Du kan da døde, hvorfor er du død? Hvor er det ved os, jeg ved. We have taken objective Charlie. Ja, jeg fik op dem selv, men det var jo ikke, når vi ville have over det. Ah, det gick inte lite slutet.